Hej på er! Idag så ska vi inte ha ett fokus, vi ska ha två. Första delen av den här kommer att handla om ett lite annat sätt att göra spellogiken på. Som ni säkerligen har upptäckt så har vi hittills gjort spellogiken med att om jag får ett poäng så ökar jag en räknare. Och om det ska komma fiender in på skärmen så ser fienden till att göra nya fiender eller vad det nu kan vara. Det här sättet är ganska dumt, det är inte så man gör. Det vi ska göra är att vi ska implementera en game controller. Så istället för att jag som spelare ökar min poäng så ska vi istället ha en game controller. Och den här spelkontrollen ska vara ansvarig för allting som har med spelet att göra. Om spelaren ökar sin poäng så ska spelaren säga till spelkontrollen att öka hans poäng. Eller om spelaren minskar i hälsa så ska hälsan minskas ifrån spelkontrollen. Även spelkontrollen som ser till att spåna nya fiender och så vidare. Så det var den ena delen, att använda ett klart smartare sätt att hantera spellogiken på. Det andra som jag tänkte vi skulle kika på idag är partikelsystemet i Unity. Ett partikelsystem är ett sätt att utifrån någon punkt kunna generera partiklar. Det vi kan göra är att bestämma hur ska de här partiklarna se ut, i vilken form ska partiklarna sprutas ut, vilken hastighet ska de andra använda när de sprutas ut, med allt vad det kan innebära. Med hjälp av partikelsystemet så kan vi skapa oss effekter, och det är det som vi kommer att hantera idag, specialeffekter av olika slag. Vi kan exempelvis använda partikelsystemet för att skapa en explosion av något slag när en bomb briserar. Om vi ska ha en fackla som brinner så ska det ju genereras rök och eld och så vidare. Allt det där är partikelsystemet som genererar det. Så, idag blir det djupdykningar dels i 3D-världen som hanterar spellogik och dels i 3D-världen som hanterar partikelsystemet. Det finns en hel del kul att lära sig idag. Speciellt får jag säga partikelsystemet, där kan man göra ungefär hur mycket kul som helst. Tänk vilken specialeffekt som helst och den kan du oftast realisera med hjälp av partikelsystemet. Partikelsystemet i sig består av en galen mängd inställningar av olika slag som man kan göra, och sådana saker ska vi kika på idag. Så det här blir kul.